Hörni, varmt välkomna ska ni vara till GFA och säsongspremiären, träningspremiären får vi säga, som sker på Gasten vilken minut som helst. Egentligen ska Rydström, ni ska väl vara där ute nu? Ja, men vi gör med det. Det är därför jag är jävligt överklädd här. Jag känner att jag börjar svettas. Så kan du ställa några snabba frågor? Det ska vi definitivt göra. Oliver Berg, välkommen. Henrik Rydström, välkommen. Tack. Ja, man har ju 1000 frågor och jag ska inte hålla er för länge, för ni ska ju få springa ut på plastbetet, som man kan säga. Men hur går tankarna så här inför första träningen? Vad kommer det ligga fokus på? Du sa här innan vi gick ut i sändningen att vi skulle springa, inte se bollen på 4 veckor, men så är det ju inte längre, tack och lov. Så att vi börjar redan idag med att sätta hur vi vill spela. Sen är det inga... Alltså det är väl rätt stora nyanser nu i början, men vi vill jobba med spelbarhet när vi har bollen. En bristvara som om vi tittar på hur det har sett ut de senaste åren. Och sen vill vi vara intensiva i vårt pressspel och få fast bollen, så det ska vi jobba med. Hur långt kommer passet vara? Jag brukar säga kort och så blir det långt. Ja, det känns som du inte kommer liksom släppa av dem. Är det öppen sluttid eller vad? Ja, det är alltid öppen. En flytande tid. Men nu kommer det väl ett lag efter, tror jag. Så det är väl det som... Det är det som räddar spelarna från. Men vet spelarna om vad som kommer ske på träningen? Har du gått igenom det innan? Ja. Och de bör veta exakt vad vi ska göra. Det var väl en sån sak jag kände när jag spelade, att det är rätt skönt att bara få en struktur. Okej, så här ser träningen ut och det här trycker vi på. Och idag är det ju kallt också, så då kan vi inte stå och instruera för mycket eller gå igenom massa instruktioner, så tar vi det innan. Strålande. Mm. Varmt välkommen tillbaka. FN, vad kul att du är här. Ja, det känns jäkligt roligt. Fantastiskt. Ja. Oliver Berg, du har landat i Kalmar, va? Yes, ja, landade igår. Du har hus och boende och sådär, så vi behöver inte vara oroliga för det. Nej, jag klarar mig. Men det är mest här du ska vara, så det, ja. Eller hur? Ja. Du, vilket nummer fick du nu? Du fick 20. 20. Är du nöjd med det eller? Med 20? Ja, det är inte jätteviktigt, men det var mangel på andra bra alternativ, ja, som gjorde att det blev 20. För det går ju ett rykte här i korridoren att du var sugen på 8. Ja, det kan stämma. Ja. Men det blev ingenting med det ju, för att den är fastspikad här borta. Ja, jag vet det, men om jag är snäll och kanske gör några bra saker, så kan jag godsnacka lite med han på högra axeln här. Är det så att över till Rydström, kan du tänka dig släppa 8:an här? Finns det något liksom i den potten? Alltså vi ska definiera vad han behöver göra, ja. Men det är mycket han behöver göra, men det, ja. Vi kan nog prata om att liksom kanske under något år ta ut den, och sen får vi se om han... Och sen kan man ta tillbaka. Godsnacka var bra uttryck. Ja, godsnacka. Godsnacka. Vi norska kan vi. Ja, godsnacka. Oliver, hur mycket har du hållit igång så där innan träningen? Är det liksom, jag är lite rädd för att det går inte någon baksida här nu när vi hoppar ut liksom. Nej, jag hoppas ju inte det. Men jag brukar hålla bra igång på semester och de grejerna där. Men nu den sista veckan så har det blivit mycket mellan Oslo, Stockholm, Kalmar, Sundsvall. Så det har blivit mest tid på ett tåg. Nu rullar lite bilder här på lite goa mål som du har levererat här. Vad får vi med Oliver Berg? Om du får själv säga, vad är det för typ av spelare? Jag är en spelare som... För det första, jag älskar att spela fotboll. Jag kommer att ge allt i hela livet mitt för att Kalmar och jag ska göra det bra här. Annars så ser jag på mig som en smart spelare. Gillar att komma mig in i offensiva ytor och skapa lägen både för mig själv och för andra. Och hur viktigt var valet av Kalmar FF? Jag tänker, var det viktigt att Henrik Rydström var tränare? Ja, det ska jag inte ljuga om. Det var viktigt det. Och så har jag kommit ner hit nu och sett föreningen, arenan och alla som jobbar i föreningen. Det blir tagit emot på en fantastisk måte, så jag tycker det är jättekul att vara här och jag ser fram emot att dra igång träninger och börja spela matcher. Så kul. Du är så välkommen till Kalmar och Guldfågeln Arena. Och avslutningsvis, innan jag släpper iväg Henrik, vad får vi med Oliver Berg utifrån ett tränarperspektiv? Ja, men jag tycker det var en bra beskrivning av sig själv. Jag tittade på honom väldigt noga förra året, 2020, och sen visade sig att Kalmar också hade redan ögonen på honom. Och jag tycker att han är väldigt bra på att hitta fria ytor.
han kan röra sig i flera positioner. Tittar vi om vi har tre offensiva positioner så kan han egentligen vara i alla tre. Duktig på att sätta upp lagkamraten, men jag hoppas också att vi kan få Oliver att också vara en spets framåt i vissa skeden av matchen, att kunna vara en som avslutar. Så det ska bli jäkligt roligt att se vad som händer med de spelarna runt omkring Oliver när de lär känna varandra. Och det tycker vi också. Hörni, jag ska inte hålla er med. Tack så mycket för att ni kom hit. Lycka till på träningen och i säsongen. Tack så mycket. Ni stannar såklart kvar för att vi får gäster här i studien. Marcus, vår klubbchef, kommer. Jörgen, vår sportchef, kommer. Jensa kommer. Och sen ska vi se träningen också. Då tänker vi liksom att vi växeldrar med lite intervjuer och bilder från träningen. Och, ja, det blir liksom en liten gottepåse med Kalmar FF här nu. Men vi är alldeles strax tillbaka. Välkomna tillbaka till Studio Kalmar FF. Välkommen till klubbchef Marcus Rosenlund. Hur glad är du idag att det är igång? Ja, det är ju fantastiskt skönt. Det har varit ett vakuum sen kvalmatchen på ett sätt. Så det är ju liv och rörelse nu igen. Det är ja, du sa det. Det var liksom, du tyckte det var så skönt att det var folk i korridorerna. Ja. Och härligt. Absolut. Och förutom det, hur mår föreningen? Nej, men jag tycker vi mår bra. Även om vissa har varit lediga så har det varit ett ganska intensivt jobb på kontoret senast. Sen kvalmatchen egentligen. Vi har ju kämpat på med de bitar vi vill jobba med. Jörgen har gjort ett stort jobb. Så att det känns fantastiskt. Super. Mm. Och det är ju mycket nyheter nu, inte bara på spelarfronten utan även i liksom organisationen. Och vad jobbar du med just nu? Vad ligger ditt fokus? Nej, men vi jobbar just nu med, vi har jobbat mycket med årskorten som vi släppte idag. Och vi jobbar mycket med såklart att ta kontakt med våra partner och relationer med dem. Och säkerställa att vi får ett bra samarbete under 2021. Och det är ju liksom ett jobb som görs på kontoret mycket. Och det gänget som är där uppe gör ett fantastiskt jobb. För att se till att vi kan skapa förutsättningar för att bedriva fotbollen på det sätt vi gör. Så där är vi just nu. Och sen givetvis spånar vi lite grann om framtiden. Vad händer med publikfrågan? När kommer de? Hur många blir de? Den ligger ju alltid där och liksom någonstans måste analyseras. Så det är också det vi tittar på. Och med oss i studion så har vi lite av ett nyförvärv. Kan du berätta lite mer om mannen som står här till vänster om mig? Vi säger välkommen till Peter Allén. Ja, det är vårt nya, eller ett nyförvärv har vi på kontoret kan vi säga. Nej men... Peter har ju en gedigen erfarenhet av det här med sport och fotboll och vi har ju tittat på liksom hur kan vi utveckla vår produkt. Och en sak är att utveckla vår kommunikation och vår hemsida, att skapa ett djupare innehåll, man kan läsa mer intressanta saker. Och här kommer Peter in som har följt fotbollen i, hur många år Peter? Professionellt sedan 1983. Ja, då var jag 10 år.
Det är fantastiskt. Det, och bara för en du sprang ju in i Rysum, eller ni sprang in i varandra. Mm. Han kallar ju dig för Näston, sa han. Det var fint ju. Det är positivt, va? Ja, det måste det. Ja, det är klart. Absolut. Det är klart. Vad roligt. Hur går dina tankar? Ja, det har ju gått väldigt fort det här, för att Marcus hörde ju av sig i december här strax före jul och ställde en fråga om vi skulle kunna träffas och prata lite grann om någon form av samarbete. Oklart exakt vad det skulle landa i då. Och det var ju kul, för Marcus var ju faktiskt praktikant hos mig på Barometersporten. Är det sant? På 90-talet. Ja. Ja. Vi lyckades missa en grej där när jag satt själv en kväll faktiskt, som har med FF att göra. Jag kan dra den storyn. Det är lite väldigt kul faktiskt. Nej, men vår kära Jörgen Ström och jag jobbade sent en kväll, och sen tyckte Jörgen att nu är läge att gå hem. Klockan var väl 11 hugget, och jag satt kvar där själv och spelade väl golf på datorn på Barometern. Och då kom ett fax från Kalmar FF, och det där faxet ser ju inte jag, så jag går hem. Det var den dagen Patrick Walker fick sparken då. Och då lyckas ju Östan få ut det med, och vi toskar då, säger vi. För då jag är ju faktiskt en del av Barometern. Absolut. Ja. Var en liten kul episod, eller inte. Det var en kille som inte var så glad dagen efter, kan jag säga. Om han står här. Peter, du ska vara med här under sändningen med mig i tanken. Och vara med när vi intervjuar dels Jörgen och Jensa. Men också att vi kanske får möjlighet att kommentera bilderna där utifrån gasten. Mm. Vi hade som ambition att vi skulle vara ute. Det kanske vi är lite glada för idag, att vi inte är när det är ganska... Jag kollade precis när jag gick in. Det var minus 6 fortfarande. Så att... Är det den kallaste försäsongsträningen? Nej, det kan jag inte tänka mig. Det har varit extrema förhållanden ute på gasten. Och Fredrikskan ska vi inte heller glömma. Det var inte speciellt skönt att stå där nere heller. Men det här är väl okej. Solen är ju framme. Så att... Men känner du, Peter, att du har koll på Kalmar FF här nu? Är det inte så att du har legat på sofflocket där hemma och inte riktigt är uppdaterad? Eller hur? Suttit i fåtöljen har jag visserligen gjort. Men nej, jag kan nog säga att jag har rätt bra koll. Jag har ju följt föreningen. Och jag har svårt att släppa det där. Liksom, att detaljnivån när man är nere på fortfarande. Har koll på liksom, truppen och hur den ser ut. Och den typen av grejer. Sen har jag ju sett alla matcher. Jag missar ju inte en match till exempel. Och ser det för övrigt också en jäkla massa allsvensk fotboll. Anar jag lite live-fotbollsabstinens? Ja, det gör det absolut. Ja, men tanken var ju när jag gick i pension 2019 att jag behövde liksom landa på något sätt, fylla på energi, och tänkte väl egentligen att jag inte skulle skriva mer. Men sen kom ju pandemin och man blev helt utestängd från idrottsvärlden. Man kunde liksom inte ta cykeln och åka ner till Bergavik, Gröndal eller Gastinge för att se en träning eller en match. Så det blev någon sorts tomhet där. Liksom. Om man har levt i den här miljön sedan man var liten pojke, spelat fotboll och hockey och friidrott och hållit på med och sen jobbat med det. Mm. Och sen blir det liksom ingenting. Då blir det ju en sorts tomhet där. Liksom, att, och det är kanske inte så bara enbart matchen, utan det är miljön på något sätt som man saknar. Just att komma ner och tugga lite grann med folk och sådär. Liksom. Det var helt borta. Mm. Och då blev liksom, då kände jag liksom att varför inte? Nu får jag en möjlighet att komma tillbaka till den miljön trots restriktioner och sånt där. Men ändå i närheten av den, och det ska bli lite kul. Mm. Och sen få kanske skriva lite grann. Då. Ja, berätta lite mer ingående. Vi var inne på det och snuddade. Men vad tänker du att du kan bidra med liksom, för oss supportrar och medlemmar? Och... Ja, men det är väl det att man kan kanske öka bredden då på materialet på hemsidan. Så att det blir lite mer spridning på det. Allt ifrån kommentarer, intervjuer, reportage. Det är väl tanken. Och sen får vi se. Vi får väl utvecklas efterhand det här. Vi får väl känna på det. Dels om det blir någon respons. Det är väl ganska viktigt också att man vill ha folk som läser det här. Men en ganska stor bredd tror jag. Och sen får vi se var vi landar. Ja, det ska bli superintressant. Och det är ju redan grejer i pipeline. Får man säga någonting om det? Eller kan du... Du får ju fråga chefen. Ja, absolut. Ja, det kommer någonting idag tror jag. Redan idag? Ja, efter det här så... Det är nästan för mycket idag. Det är liksom ett potpurri av nyheter. Och det kommer levereras nyheter under hela den här sändningen, tänker jag. Nej, men det är väl tajmat då. Ja, det är så kul. men Mark, jag vill ändå stanna kvar lite, Marcus, med dig. Du pratade om säsongskorten. Om vi bara liksom, vad innebär det att säsongskorten har börjat säljas? Och varför ska man köpa ett säsongskort i år? Man vet ju inte om matcherna drar igång. Nej, men det är klart att vi satt och funderade mycket på när ska vi släppa säsongskorten, hur ska vi göra det? Och någonstans så tyckte vi var en bra koppling. Laget går ut på träning, första träning, vi släpper säsongskorten.
Säsongskorten innehåller ju, om man får se, fotboll, Kalmar FF. Mm. Och det är ju det står 15 hemmamatcher. Man har ju då också i år har vi lagt in samtliga Svenska Cupen-matcherna. Och vi har lagt till också utifrån den vinteraktiviteten som faktiskt har Kalmar FF nu futsal. Så att med det liksom lilla paketet där så får man ju ganska en helhetsupplevelse under hela året. Mm. Så det tycker vi är en positiv sak. Mm. Så att det är väl en spännande infallsvinkel liksom, att man kan täcka hela året. Och hur går snacket på förbundet eller SEF då? Liksom, vad är dina förhoppningar kring publik på de allsvenska matcherna? Men jag har förhoppningar om att, liksom, någonstans, att det kommer börja med ett publikpåsläpp innan EM-uppehållet. Mm. I någon form. Okay. Sen vet jag inte hur stort det blir, men någon form. För att sen liksom, efter EM-uppehållet, när vi är framme i juli månad, att det gradvis stegas upp. Så liksom, det kommer komma publik. Sen, liksom, i vilken omfattning, det har jag ingen aning om. Men att det smyger igång och sen efter EM-uppehållet, när vaccinationen är klar i hela Sverige för vuxna befolkningen, att det då finns ett påsläpp. Och det är så vi ser det. Och vi har ju möjlighet inom fotbollsvärlden. Vi är utomhus, arenorna är stora. Vi kan enkelt facilitera 3-4 000 personer på Guldfågeln utan att riskera någon smittspridning. Och även hur man tar sig till arenan, från arenan och under matchen. Så att det finns goda möjligheter. Men givetvis, det är Folkhälsomyndighetens direktiven, de måste vi följa. Men det är så vi ser det och det är den informationen vi har idag. Om vi lyfter blicken lite och tittar på svensk fotboll generellt, hur mår liksom de allsvenska föreningarna i sviten av den här pandemin? Vad vet vi om det? Nej, men jag tror att det är lite som vi, att det är blandat faktiskt. Finns det några som mår ganska okej. Okay. Sen finns det nog de som har haft större publiksiffror som har blivit högre drabbade av det. Vi har sett lite siffror på storstadslagen som har tappat ganska ansenlig mängd miljoner kronor som har försvunnit ur kassan för dem. Så att, det är nog lite olika beroende på var man befinner sig. Är man ett publiklag med 20 000 eller är man ett litet lag med 2 000? En person i publiken. Det slår olika hårt då. Mm. Peter, du som ändå har följt Kalmar FF en lång tid. Vad säger du om vi tittar, bortser från den sportsliga utvecklingen? Vad är dina tankar kring Kalmar FFs ekonomiska utveckling och de åren som man har gått igenom här på Guldfågeln? Ja, det har varit extremt tuffa år. Men tittar sen 2011 då, som man klev in på arenan. Då har det ju runnit ut en ansenlig summa pengar. Ungefär 60 miljoner i driftsunderskott över tid. Och det är klart, det har ju påverkat hela verksamheten och i förlängningen då, det sportsliga, självklart. Och det beror inte bara på att man byggde arenan, utan det har ju varit andra problem. Och kanske lite för, vad ska man säga, frikostighet i det man har jobbat med. Och nu har man ju hamnat i en situation, då, som man har pratat om under fjolåret, ett stålbad som man tvingades gå igenom. Det som var bra och som jag tror är viktigt att peka på, det var ju att Kalmar FF gjorde det här innan pandemin slog till. Alltså de hade ett försteg, ett försprång som var viktigt när man kom in under det här året. Och det tror jag också har betalat sig. Och det vet väl Marcus lite bättre om hur man har klarat av den resan. Mm. Sen är det ju fortsättningsvis tror jag lika tufft även 2021. Innan, som vi säger då, om den här pandemin försvinner och att man kan återgå till något mer normalt. Då kan det vara ett ganska bra läge för Kalmar FF tror jag. Ja, hur är strategin i föreningen gällande organisationen och pandemin 2021? Nej, men jag pratade med en barometern häromdagen utifrån att vi stänger ner liksom allting runt omkring spelarna nu för att liksom säkerställa. Vi var ju en av få klubbar förra året i Superettan som klarade av att hålla covid utanför truppen. Och det har vi lärt oss mycket av såklart. Hur kan vi då hantera samma situation nu? Exempelvis coronatestade spelarna innan de kom. Var de negativa för de inte liksom kom in på träning för att liksom ha en frisk trupp. Vi tar inte emot besökare på kontoret. Alltså hela den bubblan måste vi tillbaka till för att säkerställa att truppen kan träna, utveckla sig. Henrik får in och köra liksom fullt ut det så vi inte hamnar i någon liksom bromssituation där 8 spelare är borta. Utan det där jobbar vi stenhårt med tillsammans med sporten, men även på kontoret. För att alla spelare på kontoret är också viktiga utifrån de relationer vi har med partners och supporter och medlemmar. Så strategin är liksom att hålla i det ordentligt och vara extremt noggranna i det vi gör. Om man tittar rent smittsäkert då. Peter, tror du utfallet av Allsvenskan 2020 skulle blivit annorlunda om man har kommit igång försäsongen som det var tänkt och att det inte blivit någon pandemi för Kalmar FF? Eller tror du det spelar någon roll för hur det tänker blev? Tänker du generellt? Ja, generellt. Ja, det tror jag. Jag tror några lag har lidit extra hårt av detta och framförallt kanske jag tänker på ett lag som Hammarby som indirekt har sagt att de har haft problem när de inte har kunnat spela med den fantastiska publik de har. Och det är väl samma där, det är de här lagen som drar mycket publik som har haft det stora problemet, tror jag. Och det har man kanske tittat på hemma borta statistik också. Det visar sig den förändras lite under året till bortalagets fördel. Och det säger väl lite grann
att publiken betyder väldigt mycket. Mm. Avslutningsvis, Marcus, det är ju på tal om det här med, vi nämnde stålbadet innan, hur ser den ekonomiska förutsättningen ut för KMF? För då tänker man ju liksom, någonstans får man gå till sin egna privatekonomi. Vad finns det på kontot? Kan vi vara lugna som är medlemmar och supportrar? Nej, men när man tittar på det år som har gått så gjordes det ett fantastiskt jobb av hela gänget uppe som jobbade från januari till december, det måste vi säga. Så liksom någonstans som jag gick ut och sa att vi kommer redovisa svarta siffror, och det tycker jag är ett fantastiskt steg, stort steg framåt utifrån vad det varit tidigare. Och de förutsättningar som var under 2020 då. Det innebär att vi kom in med lite något bättre, för att säga så här, nuläge jämfört med för ett år sedan. Det innebär att vi har ju inte lika tung ryggsäck. Samtidigt måste vi hela tiden värdera varje krona. Det låter skittråkigt, men så är det. För det går inte att springa iväg och säga, yes, nu satte vi 2020, nu flyger vi iväg. Mm. Nej, det är fortfarande extremt tydligt. Vi håller koll på pengarna. Vad investerar vi? När investerar vi? Och så vidare och så vidare. Så det är viktigt. Men det ser ju något bättre ut, det måste man ju säga, utifrån vad vi levererade under 2020. Så utgångsvärdet är ju... Jag måste säga det, med tanke på utfallet 2019 då, när man gick in med en prognos på minus 5 miljoner och landade på minus 12, och går in i året 2020 då med under 3 miljoner i eget kapital, och ändå kunna klara det här på så kort tid. Det är ju en fantastisk resa som föreningen har gjort. Mm. Och det är någonting man kan ta med sig även in i 2021. Liksom. Kan man vidmakthålla det här hårda kostnad med vetna, lite småländska tänket, så ser det verkligen bra ut. Mm. Och en stor anledning måste vi ändå nämna, det är ju att många har efterskänkt sina säsongskort, är det inte så? Jo, nej, men man tittar på förra året, jag har inte den exakta siffran, men 60% ungefär efterskänkt sina säsongskort. Det är liksom, vi hade inte varit där vi är idag utan den fantastiska stöd vi har fått av våra supporter och så vidare, och partners och alltihopa. Men just årskorten var ju 60%, och det är ju en helt fantastisk siffra faktiskt. Mm. Och det var välbehövligt. Och jag menar, vi hade inte redovisat de svarta siffrorna om inte det hade hänt. Så enkelt är det. Så om man nu vill gå in och köpa ett säsongskort för 2021, hur gör man? Ja, man kan ju gå in på hemsidan till exempel. Och en kul grej som jag tycker vi ska lyfta upp. Det här årskortet pryds av tre faktiskt fantastiska människor. Det är ju David Elm, Viktor Elm och Rasmus Elm. Mm. Så det kan ju bli ett unikt årskort också, utifrån att det är faktiskt bröderna Elm som är på årskortet. Nej, men det är ju, de som har fått mejl, man går in på hemsidan, det finns många olika vägar in. Så att det är bara in och köp och säkra din plats. Ifall det nu skulle bli begränsat, så är ju så att årskorten går före i kön. Liksom. Så är det ju. Så det är så? Ja, men det är så. Har du ett årskort, om vi får in 2000, det finns 2000 årskort. Då kommer årskorten in. Bara det är ju en anledning Absolut. Att investera i ett årskort. Jajamän. Ska du ha ett årskort, Peter? Jag vet inte om jag behöver det. Jag tänkte han skulle vara inne på någon match faktiskt, kolla lite och alltså, jobba. Jaha. Jaha. Ja, men, då kommer han in. Och då måste han ju vara på plats, tror jag. Underbart. För att det blir bra. Så kul. Det känns superbra, Marcus. Bra jobbat där uppe. Och det är så skönt med den här tiden. För när det inte är så mycket matcher så kan man ju vara... Det är ju liksom, man kan ju flyta runt lite i ingenmans land. Liksom. Ingen ångest. Nej, bara glädje. Ja, bara härligt. Och det ser man ju här ute. Vi ser bilder från gasten och det är väl någon slags uppvärmningsövning, säger jag. Det är en klassisk kvadrat ju. Vet du? Ja, det är det nog, va. Alltså, det är väldigt många som jagar i mitten. Det var ovanligt många. Ja. Det där tror jag är något som Rydström har kommit med. Vi ska få in nya gäster i studion. Står jag och hoppar. Vi står och babblar om kvadraten. Det är inte så mycket innehåll. Hörrni, vi är strax tillbaka med lite nya gäster. Tack så mycket, Marcus. Tack så mycket. Peter, du stannar kvar. Ja.
Välkomna tillbaka till studion här i katakomberna på GFA. Vi har fått med oss Jens Nilsson. Hej. Fantastiskt. Hej. Tack. Är du lika het idag som alla andra? Eller? Nu är jag ju sen här för att den övningen har ju redan kört igång där ute. Så att det ni stod och pratade om innan, ja det var en kvadrat och det var många i mitten, men det var tre stycken i mitten. Och jag skulle hålla i den. Men jag får ju springa ut. Ja, sorry för det. Men nej, det är ingen fara. Vi kastar oss rakt in i du har fått en ny titel. Vad innebär det här? Teknisk chef? Ja, det är ju en fotbollsterm och det låter ju väldigt högtravande att vara teknisk chef eller technical director som heter utomlands, men det är en roll som finns där man helt enkelt då försöker ha en person som håller i det som ska göras på planen i de olika lagen, de olika för spelarna i spelarutbildningen och vart vi ska ta vägen med Kalmar FF någonstans helt enkelt. Vi kan inte, som det har varit kanske, ha en idé på akademin där vi står för en typ av fotboll för att sedan gå åt ett annat håll när vi kommer upp till A-laget. För det betyder att de spelarna vi utbildar kanske inte passar alls för det spelet. Så att det är väl syftet från föreningen att jag ska ha den rollen och ta sikte på någonting här längre fram. Man har pratat mycket om de här 47% startspelare från den egna akademin under säsongen 2020. Är det för mycket eller är det bra? Eller vad, kommentar kring det? Ja, alltså, jag fattade väl innan säsongen att vi skulle hamna där någonstans. Och hamnar man på de siffrorna som är otroligt höga och skulle vi ta spelminuter, vi skiter i startelvan utan vi tar spelminuter, alltså 30 omgångar gånger så många start eller platser och minuter så är det nog ännu högre än 47%. Det gör att det skakar lite i väggarna. Erfarenheten finns inte. Men vi hade inget val. Vi körde den vägen och vi klarade uppdraget. Så att, men siffran är hög, ja. När vi varit höga innan har vi legat på 30%. Får jag bara återknyta där till det du sa innan det här med den röda tråden då. Varför har inte den funnits förut? Ja, därför att det har varit så att den har nog suttit. Dels har vi varit lite lamslagna eftersom Nanne varit så länge. Sen har den då skiftat från tränare till tränare. Och det blir omöjligt att hålla en linje på det. Utan då måste man antingen rätta sig efter A-lagstränaren varje gång. Eller så är det faktiskt föreningen som bestämmer åt vilket håll vi ska gå och hur vi ska se ut. Och det har egentligen inte med spelsystem och saker att göra, utan det har, hur vill vi vara, när vill vi ha bollen när vi ska anfalla? Vill vi försvara högt upp? Vill vi att, jag har ju en bild till exempel att när motståndarna kommer hit så ska de ska titta på klockan och hoppas att det har gått 20 minuter och så har det gått 4-5 minuter. Mm. Att vi ska vara intensiva här. Och mitt tidigare samarbete med Henrik, det är därför han passar in i så här bra. Jag vet att han har samma syn i detta. Och sen kan man inte göra så alltid jämnt hela tiden, men vi kan sträva efter att nå dit. Passningsspel, det är inget självändamål att ha bollen. Vi har den för att vi ska få motståndaren till att göra rörelse så att vi kan utnyttja det. I dagens fotboll och den som kommer längre fram så blir det lägre och lägre försvarsspel när det väl är lågt. Och det blir högre och aggressiva när det väl är högt. Man måste behärska de här sakerna och det här måste man jobba med. Sen är det andra komplement, fasta situationer, det tillhör fotboll, man gör mål på det, man gör mål på omställningar etc. Men vi är också i en bransch där människor förväntar sig någonting när de kommer hit till Guldfågel Arena och det tycker jag i större utsträckning att vi måste liksom leverera utan att bli naiva i det. För att återknyta till de här 47% som de är inne på, det är ju jättefina siffror. Så. Men verkansgraden på det ni flyttar upp underifrån måste också bli lite bättre, eller? Ja, för mig hänger den ihop med det som jag tog innan. Då. Alltså att vi kan inte ha en linje på akademin där vi letar efter spelare med högteknisk kunskap. Vi letar efter intensiva spelare, lösningsorienterade spelare, passningsspelare. För att sedan spela en fotboll upp i A-laget där vi inte vill ha bollen. Där vi vill riskminimera, sätta långa bollar, då skulle vi rekryterat och utbildat på annat sätt. Men den vägen tror inte jag på i längden, utan den får tas till när det är kris. Då finns det alltså en utveckling som du ser i befintligt spelarmaterial då? Enormt skulle jag säga. Så att de här ungtupparna som vi kanske såg förra året som inte tycker, för att jag läser och jag hör och jag förstår vad människor menar, att nej, men han har väl ingenting där.
många av de här spelarna har gjort ganska många landskamper. De har varit jagade av ganska stora klubbar. De har, många av dem, blivit svenska mästare i ligacupen och spelat bort det ena laget efter det andra. De är inte speciellt långa. En del är 1,70, 1,75, 1,65 och så här. Men fort går det. Om man kan spela fotboll på ett, det sättet. Mm. Sen är det alltid en blandning och en mix bra. Så att, där någonstans. Och tittar man då på hur Henrik tog vidare det som han egentligen var med här om när vi byggde akademin rejält, så påminner det ganska mycket om. Och han har förfinat det. Han har utvecklat som tränare, som person. Få effekt i sitt spel. Det som kanske det var lite surr om här innan, men han spelar bara i sidled. Hans plan är tydlig och han vill inte bara ha bollen för att vi ska ha den. Så där sammanstrålar vi ganska starkt kanske. Mm. Spännande. Verkligen. Stort tack för att du kom hit, Jens. Vi ska släppa ut dig på, till träningen där. Ja. Och, fantastiskt kul att höra. Ja, jättebra. Kul med du, Peter, också där som tack. Har sågat en och annan gång i spelarkarriären. Nu måste jag dra. Underbart. Är det möjligt? Är det så? Ja, det är förmodligen. Han har säkert rätt. Nej, men det är väl ändå, vi pratade lite om det innan, just hur viktigt det är att vi kanske får bli lite mer vassare även internt och ha lite högre till tak när det gäller hur vi, det är ju så vi utvecklas ju. Är det inte så? Att absolut. Ja, men jag tycker det är att en sund organisation ska ju tåla intern kritik också, eller att, ja, och sen att man kan skilja på sak och person. Mm. Men det tycker jag ändå att Kalmar FF har varit bra ur ett journalistperspektiv genom åren, att man har liksom kunnat göra det. Mm. Det har man skrivit en frän kommentar i måndagstidningen, så ska man åka ner på träning på tisdag. Liksom, så att. Men det har gått bra. Ja. Ja, jag står ju här. Ja, verkligen. Ja. Vad kul. Men om du bara får liksom lite fritt kommentera när inte Jens är här, vad betyder Jens för Kalmar FF? Oj, med tanke på den tid han har funnits i föreningen och den roll han har haft, så har han betytt jättemycket naturligtvis. Jag tror inte att akademiverksamheten har sett ut på det här sättet om inte man har initierat det här, och att Jens då blev huvudfigur i det här arbetet. Och det har ju visat sig också att Kalmar har varit jätteduktiga på att ta fram många unga, duktiga spelare. Och någon annan väg tror jag inte finns att gå för en förening av Kalmars storlek. Det går inte längre att hämta spelare utifrån från andra världsdelar och sätta dem på långa kontrakt. Dels inte få någon sportslig verkansgrad här, och sen inte några försäljningsmöjligheter heller. Den möjligheten är oerhört mycket större, som Jens var inne på då, att man har en röd tråd i hela verksamheten. Så måste ju också den här transformationen från ung akademispelare till seniorspelare, tror jag, kommer att gå snabbare. Vi får ju också höra av Jens en ganska tydlig hyllning av Henrik Rydström som fotbollstränare och den utveckling han har gjort i Sirius de här två åren. Vi hann aldrig komma dit. En kommentar, du var inte här när Henrik var här. Valet av Henrik Rydström som huvudtränare? Absolut. Ja. Det är det bästa man har kunnat gjort naturligtvis. Och jag var av den hävden att det här skulle man ha kunnat gjort redan efter säsongen 2018. Jag skrev det också i mina tillfällen i barometern, för att det man såg där på hösten, det som var inne på det här med att det fanns ju de här tendenserna då, det som man har utvecklat nu i Sirius. En fotboll som jag tror på, som jag tror att är utvecklande. För att om man tänker på det lag vi såg i år spela, så fanns det ju, som Jens var inne, många små, duktiga, snabba, energifyllda spelare. Men att ha en spelare då som bara kastar långa inkast och får ligga och pressa och inte göra så mycket annat, det är ju ingen utveckling i en sån spelare. Så att där tror jag Henrik kommer att spela en väldigt viktig roll, inte bara kollektivt utan också även individuellt. Och det såg vi i Sirius, för att Sirius spelar ju en väldigt attraktiv fotboll fram till det lilla höstraset där som man på slutet då. Men där såg man en väldigt fin utveckling. Först delat ledarskap med Mirza Jelicak då, och sen han fick själv ta över. Så att jag tror det är klockrent för Kalmar FF. Och om vi vänder på det, vad finns det för risker med Henrik Rydström som huvudtränare? Ser du någon sån på kort sikt eller på lång sikt? Nej, det gör jag egentligen inte. Över tid så har det ju visat sig att det har varit svårt för Kalmar FF att rekrytera tränare utifrån. Däremot mycket lättare att få in personer som har koppling till föreningen som spelare eller tränare,
och tagit över verksamheten. Och det tror jag är, med Henriks bakgrund och hans hjärta för föreningen, så tror jag det är... Jag ser inga omedelbara risker. Jag har svårt att se det. Det skulle vara möjligtvis om höstraset i Sirius fortsätter, men det tror jag inte. Vi ser i alla fall människor runt omkring oss, tycker jag, som brinner. Och så är det väl kanske alltid på en försäsong. Men det är en känsla. Jag tycker det är för framtidstro. Delar du den tanken med mig? Ja, det gör jag väl. Och sen ligger det lite grann som du säger också, att den här tiden på året är alltid det här. Man liksom, det är som ett blankt papper. Lite nykär, ja, precis. Så man är lite snäll och trevlig och kommer med blommor och allt det där. Men det är klart att det ligger en förväntan i luften. Och det har vi märkt också på sociala medier, dels med Henrik. Men det får ju mycket positiv genklang, det som nu släpps ut, som ni har gjort så här före jul och under de här dagarna från föreningen. Och jag tror också att kan man kommunicera det här bra nu liksom med det här ekonomiska utfallet, att man är på rätt väg och att man har hittat kanske tillbaka till någon grund igen att stå på och inte ut och flyger och drömmer om allsvensk guld, som jag tror att det var lite som gjorde mer ont än gott, så ser det väldigt bra ut. Super. Vi ser lite bilder från gasten här. Vi kör ett litet break, för jag vet att Jörgen, vår sportchef, är på väg in alldeles strax, tror jag. Vi kör en liten paus och är alldeles strax tillbaka. Välkomna tillbaka till GFA och Studio Kalmar FF och träningspremiären 2021. Välkommen Jörgen Pettersson. Tack så mycket. Sportchef Kalmar FF. Yeah. Den hårdast arbetande mannen i Kalmar just nu. Ja, många timmar är det. Vad gör du just nu?
Ja, just nu så är vi ju inne i det sista när det gäller hur truppen ser ut eller ska se ut, både in och ut. Och sen rätt mycket planering inför våren. Idag har det varit ett planeringsmöte med tränarna i A-truppen. Henrik, kommunikationsdirektören här utan, sa fråga om det är några nyförvärv idag. Är det någonting nytt? Är det någonting du kan släppa idag här i studion? För ja, och nytt och nytt. Men precis innan träningen så skrev Filip Sakpekidis upp på sitt avtal. Och där, även ja. Douglas Bergqvist. Där, ja. Och när jag gick förbi glassboxen här nere så skrev jag en Rasmus Elm på sig på glassboxen. vilken leverans. Ja. Hade vi haft en mer avancerad, hade vi haft någon sån här ljud, ja, sån här, någon orkester som sörde någon trull upp där ju. Ja. Men känns det bra? Stort grattis till de förvärven. Eller ja, förlängningarna ska man säga. Ja, men det känns jättebra. Dels är det så att vi börjar få bättre och bättre balans i vår trupp. Mm. Det tar ju sin tid, det går inte att göra ett fönster, knappt två heller, men nu känns det bra. Jag tycker det är en bra konkurrenssituation. Det är bra om man säger ett och två i alla positioner, tycker jag, på olika sätt. Så, nej, det känns bra. Och vi måste bara stanna vid det här med avtalen nu då, för det har ju varit en snackis. Och man ser ju att allt fler föreningar är sparsamma med att berätta hur långa avtal man skriver. Varför berättar inte Kalmar FF om man skriver ett eller två eller tre år för sina fans? I grund och botten är det så när man skriver ett avtal mellan två parter så finns ju en sekretessdel i det sista som står. Det är att avtalet inte får yppas för tredje part. Och det följer vi. Så vi följer även alla andra. Det är inte bara tiden på avtalet, utan det är även ekonomi och det finns andra saker i avtalen också. Sen är det så att ibland så spelaren säger det själv och det, ja, då får han göra det. Vi lägger ingen värdering i det, men vi går inte ut och bryter den delen. Varför har man inte gjort det tidigare? Ingen aning. Jag vet faktiskt inte. Jag tycker det är naturligt om jag skriver på ett avtal att det hålls mellan de parterna som har skrivit avtalet. För sekretessen fanns innan också? Ja, det tror jag säkert. Ja. Men det kan vara lite taktiskt också, alltså utifrån att man vill behålla en spelare längre eller att man inte släpper för mycket marknad på en spelare med utgående kontrakt. Liksom. Ja, om man säger så finns det väl ingen fördel. Nej. Så kan man väl säga. Mm. Jag ser inga fördelar med att släppa ut i alla fall. Agenterna vet ändå om det. Ja, de vet om det. De har full koll. De har full koll. Ja. Alltså, det känns som att man har 1000 frågor när man står här med dig. Och du sa, ja, men jag vill ändå ut på träningen. Och det är ju ändå ett sundhetstecken. Men om vi börjar med värvet av Peter Svärd som chefscout. Var nog rätt många som blev lite förvånade. Utveckla hur ni resonerade när ni ringde Peter. Ja, framförallt är det roligt att den här chefscout, eftersom det bara är en, så jag vet inte vem man är chef över. Det är säkert någon. Jag vet inte. Nej, men det är väl så här, egentligen sen första styrelsemötet jag var på, så sa att det kommer bli nödvändigt. Vi måste hitta rätt i det, för att det går inte att belasta de människorna som är i verksamheten mer, samtidigt som man måste ha bättre koll. Mm. Och den ekvationen går inte ihop om det inte är mer människor. Sen är det ju en fördel att ha en som har varit tränare så pass tätt inpå, som kan se det med tränarens ögon. Och ändå då liksom har en lojalitet och en kunskap om klubben. Det tycker jag är jätteviktigt. Eller föreningen heter det, förlåt. Mm. Så nej, jag tycker det blev ett bra val. Jens och jag var det ju framförallt som diskuterade väldigt mycket och tittade på olika möjligheter och lösningar. Och ja, den här kändes väldigt bra för oss. Är det en heltidstjänst? Alltså i tid eller svårt att få grepp om som... Ja, det är nog två heltidstjänster. Det är två heltidstjänster, ja. Det är kopiöst mycket jobb på varje. Om så att vi får, vad ska jag tänka mig, någonstans mellan kanske 30 och 50 spelare om dagen liksom, som dyker in. Och många kan man ju sålla bort direkt och ibland missar man ju när man sållar bort. Det är inte bara att man inte tar rätt spelare, ibland så missar man de som är bra också. Och det är klart att det ska man ha en bakgrundskoll på de här som man tycker ser någorlunda intressanta ut. Och sen ska du kolla video på dem, sen ska du checka med bakgrund. Och sen dessutom ska du då helst se spelaren också live så småningom. Kommer han scouta även bortamotståndare så att säga? Nej, det kan han göra vid behov, för det beror på lite tidsschemat ser ut för tränarna i år, eftersom vi nu har ett U21-lag också som vi ska hantera. Jag tänkte på det, eftersom Peter då är bosatt i Åhus och ska hantera den södra delen av Sverige. Hur hanterar ni resten av landet? Han kommer säkert ha en del till. Han samlar ju in egentligen från de nätverk vi redan har uppe. Vi har ju ett nätverk i Stockholm som vi har folk att kolla på ideellt. Och vi har ett gäng i västra Sverige också. Och vi har lite folk i Danmark. Och så han samlar ju in mycket och försöker sålla ut det som ska vara intressant för framtiden. Men det är väldigt bra utgångspunkt att åka ifrån annars, med tanke på mängden spelare som finns där och mängden lag.
Kommer du själv att jobba med den delen? Ja, det kommer jag göra. Ja. Inte bara efter filtrering utan även innan. Nej, jag kommer också se en hel del matcher live också. Mm. Och det är också för att hålla sig uppdaterad. Och sen finns det vissa spelare som man vill följa fler och kanske se samma spelare med flera ögon och se vad man får för uppfattning. För vi vill vara så noga vi kan vara när vi tar in nya spelare. Filip Sakpikidis klar och Douglas Bergqvist. Du sa också Rasmus Elm då, lite skämtsamt vid glassboxen, att han skrev på. Inte helt oviktig person antar jag. Hur går tankarna kring Rasmus roll i föreningen? Ja, jag tycker Rasmus har kommit in i sitt ledarskap otroligt bra på kort tid. Dels har han ju en naturlig aura omkring sig som spelare. Så han har en respekt som är naturlig. Alltså man behöver inte spela på liksom, och försöka vara auktoritär. Man lyssnar ändå som spelare. Sen når han de unga spelarna på ett väldigt bra sätt. Och det är för att alla vet vad han har varit. Vad han har spelat på för nivå. Så han har varit mycket, mycket bra. Och får ju en lite skräddarsydd roll. Dessutom att jobba individuellt med många spelare. Och förlåt, men jag tänkte på det. Hur bra är det här attraktivt för föreningen att ha ett namn som Rasmus Elm i ledarstaben? Ja, det kan vara avgörande kan jag säga. Jag hade Noah Chamon här som skrev på i en konkurrens med ganska många. Och där vet vi kan inte konkurrera på det ekonomiska planet. Det är omöjligt för oss. Men däremot så finns det andra saker. Jens och jag var först upp och träffade familjen och Noah. Och hade ett bra möte där tyckte vi. Och kände väl att det kunde gå åt vårt håll. Sen lyckades vi få ner honom hit. Dels att se anläggningsstan. Och sen fick han dessutom en stund själv med Rasmus. Då. Och efter det kan man säga, efter det mötet så sa han att jag vill till Kalmar. Så det kan vara en väldigt, det kan liksom avgöra det hela till slut. Så det tror jag är viktigt. Varför är Noah här? Du menar som spelare? Som spelare menar jag. Han är ju inte här nu. Men... Nej, han är inte här nu. Noah är här för att han är en spelare som dels jobbar väldigt hårt i matchen. Det glömmer man när man ser de här offensiva spelarna. Han är bra en mot en jäkligt bra hastighet med boll. Och sen gör han poäng. Så han har ett ganska stort register redan för 18 år, men de flesta av de här yngre spelarna som är bra offensivt, de brukar vara rätt så bekväma om man ska vara riktigt ärlig. Kanske inte de här som taktiskt sett jobbar hårdast bak, men han jobbar väldigt, väldigt hårt i matchen också. Och det tycker jag är intressant när man är så pass ung. Noah Chamon, Oliver Berg och sist ut av nyförvärven är ju Rasmus Sjöstedt. Jo. Ja, sist eller först. Ja, först, ja precis. Ja, men helt riktigt. Han, ja. Han har varit med han anslöt ju redan i höstas, kändes som, va? Ja, det var. Han anslöt ju efter fönstret hade stängt, så kom han ju börja träna. Han var ju nära att ta något utlandsval där, men valde ju hellre att träna med gruppen då hela hösten. Så jag tror han det finns nog ganska mycket energi som vill ut i matchning, tror jag. Han har inte spelat på ett bra tag nu. Men det känns väldigt bra. Vad får vi med Rasmus Sjöstedt? Vilken spelare är han nu om man jämför med hur han var när han lämnade? Jag tror framförallt att erfarenheten han skapat är att han blir en skickligare spelare totalt sett. Han har en större taktisk erfarenhet. Han säger ju själv då att han kan värdera när han ska vara förbannad och när han ska vara lugn lite mer. Inte så frustrerad. Och sen har han ju då, om man tittar på bilder på matcherna, så har han ju ett jättebra försvarsspel om man spelar en mot en. Och har ju också fått uppgift framförallt i Grekland och han fick spela, kan ta bort spelare. Man kan spela ytterback, kan spela innerback, kan spela sexa. Bra, väldigt bra fysik, alltså en väldigt vältränad spelare. Är det fullt nu i stallet, så att säga, eller kan vi förvänta oss några fler nyförvärv? Nej, alltså truppen är full som det är nu. Sen går det alltid, och det vet ni, rykten om spelare som är på väg ut. Och sen får vi se om vi är rätt miljö för alla spelare. Det är många unga samtidigt, eller om det är någon som behöver vara en annan miljö för att få rätt matchning. Det är en utvärdering som får ske under resans gång. Och ni kommer landa på då exakt? Eller på ett ungefär? 22 eller 23. Och sen har vi ju två unga som flyttar upp. Då. De räknar dem lite utanför för... De är fortfarande i skolan och de ska hantera andra saker dessutom då. Så de är även så att de är tillgängliga för U19. Men jag tror att de kan ta väldigt snabba steg in i A-truppen. Så. Och det här är inklusive målvakter då? Ja, det är inklusive målvakter. Jag snappade upp ett snack om någon teknisk utrustning som var ny på Gasten. Har vi någon information om det, Jörgen? Ja, det är väl inte på Gasten direkt, men det är på spelarna. Ja, på spelarna, Vi följer utvärderar lite mer på GPS nu och tittar på belastningen på spelarna. Och dels för att se till att vi jobbar tillräckligt hårt i träning, men också för att vi inte ska överbelasta dem då.
Och det är det där vi ser? Ja, det är en VO-kamera där. Det är en sån här kamera som går på automatik som följer bollen. Man kan bestämma hur den ska följa egentligen. Som filmar utan att någon filmar. Aha, okej. Okay. Med automatik. Så, är det andra? Är det här nytt eller? GPS-erna? Ja. Nej, går vi tillbaka på så hade vi använt... Om man säger så här, vi fick väldigt mycket siffror, men det känns ju som vi kanske inte riktigt använde det, så vi fick nytta av det. Nu skär vi ner lite på vilka data vi verkligen vill ha och tittar vad är viktigt för oss, och sen tar vi ut dem och ser vad behöver vi förbättra, vad är bra nog. Så vi, lite mindre information som vi tar hand om, men så försöker vi vara spetsiga i det istället. Vem är det som läser den här informationen? Det är, vi har ju ett avtal med HPC då, så det är ju Agne Bergvall som är här då och ser till det. Sen är det utvärdera siffrorna av en tjej som håller på med detta i Växjö. Super. Jörgen, vi släpper nog iväg dig nu till Gasten. Det var snällt. Är du sugen? Ja, alltså se träningen. Gasten är ju kanske inte det mjukaste och varmaste stället i Sverige just nu, men det ska bli kul att gå ut och se träningen. Kommentera lite vad det är vi ser nu då. Nu är det lite smålagsspelare. Ja, det är ett kvadratspel med en joker i mitten som man försöker spela ur. Och de som jobbar med försvarsspel i mitten jobbar för att stänga så man ska kunna spela igenom, utan ska bli tvingade att spela på utsidan hela tiden. Så det är både en offensiv och en defensiv övning. Många bollskickliga spelare. Mm. Ser trevligt ut. Ja. Så här, vi borde livesända mer träningar, för det kanske inte riktigt går. Super. Tack så mycket Jörgen för att du kom hit. Tack så mycket. Och vi kommer strax tillbaka med ytterligare lite snack om föreningen, eller hur Peter? Vi försöker. Ja, det gör vi. Tack så mycket. Tack.
Ja, producent Niklas bjöd på fina bilder från den avslutande Allsvenskan 2020 med den viktiga matchen mot AIK där Erik Israelsson gör ett... ja, men hur viktigt är det målet? För är det Jocke Landsklass på det målet? Eller? Ja, nästan. Ja. Det måste det vara. Bollsparkan upp i Norrköping. Men nej, det var ju naturligtvis... Har man inte fått den trean där? Nej. Då vet man ju naturligtvis inte hur fortsättningen var. Men just med det här att det pumpar ändå in ett sorts självförtroende i truppen. Och det såg man i de efterföljande matcherna också. Just att det här att när man tog det kollektivt. Det var inte vackert. Det kan ingen påstå. Nej, det kan ingen påstå. Blev väldigt effektivt. Ja. Och nödvändigt för att klara den här kvalplatsen då. Och sen hade man ju det med sig in sen mot J Södra. Att man liksom bibehöll det här trots 0-1 ganska tidigt på den fasta situationen där. Mm. Och sen att Lukas gör den jätteräddningen på en Fredrik Fendrichs skott där som hade ju borrat in sig i hörnet. 2-0 där, ja, vad hade hänt då? Men sen tuggade man ändå in det här och sen fick man ju ett tidigt kvitteringsmål och sen tyckte jag att det var en resa som var inte hur enkel som helst, men ganska enkel. Ganska behaglig. Ja, och fixa det här kontraktet en gång till då. Vad kände du under säsongen om du får vara helt transparent? Trodde du på Kalmar FF att de skulle klara det här, ärligt talat? Inte i november. Nej. Det tror jag inte. Jag tyckte det var så dåligt och det var destruktivt spel. Man fick inget betalt för någonting utan det hamnade ju bara till slut i fasta situationer. Långa inkast, hörnor och det som hände därefter. Och det är klart, det är viktigt att ta med sig, men man kan inte leva på det. Och därför trodde jag att det skulle bli oerhört svårt att klara det. Och det är en lite bragd stämpel på avslutningen, att man lyckas skrapa ihop de här poängen då som krävdes. Och sen ta sig igenom kvalet då. Så det var imponerande. Vad tror du laget tar med sig efter den här avslutningen? För många är ju trots allt kvar och har skrivit på nya kontrakt, har vi fått höra då, både Filip och Douglas. Ja, men kan man ta med sig den känslan att man kan ta till det här när det behövs. Men jag tror att man skulle behöva en del av det här hela tiden. Det här kollektiva, jävlar anamma och knyta näven och sen gå in och kötta. Som de gjorde på ett ganska effektivt sätt. Sen att man då kan addera någonting annat också. Så tror jag att det kan bli väldigt bra. Finns det någon risk att vi kan hamna där igen? Alltså utifrån vad vi har för resurser nu? Nej, jag tror inte det. Nej. Jag tror att det finns en ganska stor utvecklingspotential i den här truppen. Det är ju många av de här spelarna som fick göra helt andra saker 2020 än vad de är utbildade till. Det var ju väldigt mycket löpa, pressa och sen jobba på fasta situationer. Jag tror att det finns väldigt mycket att ta ut av de här unga spelarna framför allt. Och att man då kan bygga ett annat, lite mer offensivt spel, tror jag, med Henrik Rydström som tränare. Vi såg också i bilderna en glad Nanne Bergstrand som lyckades näsla sig till ett kontrakt för Kalmar FF. Nanne Bergstrands betydelse förra säsongen och överlag för Kalmar FF? Ja, överlag så är det ju helt enormt egentligen. Om vi tar den gamla sessionen då när han var här. Var det 13 säsonger i rad va? Med guldet då. Det var ju ovärderligt. Han var ju med och byggde upp hela den resan tillsammans med andra. Det ska vi verkligen säga. Men jätteviktig. Men sen om vi går tillbaka då till 2020 så ja, helt nödvändigt kanske inte varit att ta in Nanne Bergstrand, men det var, tror jag, det enda möjliga alternativet som stod till buds med tanke på hur det såg ut och ekonomi och allt det där. Och sen tyckte jag när man såg på försäsongen att det fanns en idé, en tanke om hur man ville spela som gav betalt. Men det är som vanligt försäsong i försäsong. Och det här över tid blev det lite för enkelt för motståndarna. Och sen hade man ingen plan B, utan man hamnade i det här spelet hela tiden. Och det blev väldigt mycket långt och väldigt mycket osynkat. Lite stressigt tyckte jag. Men samtidigt så är det ju Nannes styrka då, att han har ju alltid varit jäkligt duktig på att skruva på någonting. Det har ju varit historiskt. Mm. Att hitta någonting liksom för att lösa upp svåra situationer. Och den här var ju extrem, den här situationen. Och jag tycker det var skönt också att han fick kliva av huvudtränarjobbet med att ha löst den här uppgiften. Det omvända har inte varit lika roligt. Nej. För jag menar, han gick väl in med den tanken att
det var det som gällde, överleva och inget annat, tror jag. Så att all heder för det. Och det pratas ju om att man ska använda Nanne Bergstrand som någon form av extra resurs slash mentor. Vad tycker du om den idén? Ja, absolut. Det beror på liksom vad han ska göra i så fall. Det är väl oklart. Jag har inte hört så mycket om det, så jag kan egentligen inte uttala mig om den. Men jag tycker man ska ta vara på kompetens. Och finns den nära och en person som verkligen brinner för föreningen, så ska man givetvis göra det. Mm. Vilka spelare kommer du ha ögonen på under säsongen som du tror kan blomma ut 2021? Jag kommer att titta väldigt mycket på Oliver Berg. Mm. Dels så såg jag honom en hel del i Superettan förra året med i Sundsvall. Och jag tyckte han var riktigt, riktigt vass. Exakt den här spelaren som passar in i ett Henrik Rydström tränat lag. Energifylld, jobbar hårt, kommer ofta rättvänd, duktig på att ta sig in i boxen. Mycket bra, intressant. Och sen ska det bli jäkligt kul att se Isak Jansson. Mm. En Isak Jansson som inte behöver kasta långa inkast och pressa bara, utan som kan använda... Han har ju en extrem hastighet. Verkligen. Klok spelare. Det tror jag ska bli jättekul att följa de två i första hand. Det finns fler naturligtvis. Ja, men alltså, jag måste ändå säga, för nu har ändå Filip skrivit på för ytterligare en tid, ska vi säga. Filip Sakpikidis gjorde ju ändå en fin avslutning, tycker jag ändå. Vad har du att säga om den spelaren? Liksom, när får vi utväxlingen av Lindstads pojken? Ja, det är ju den frågan. Ja? Det har vi ju tänkt i många år. Trots, han har ju haft mycket skadeproblem också. Mm. Det får vi säga. Men han behöver ju ta ett steg till. Han såg väldigt bra ut på försäsongen och han såg väldigt bra ut på slutet. Men han måste ju knyta ihop det här över tid. Och sen måste många av Kalmars offensiva spelare måste alltså göra fler poäng. Mm. Det är ju det handlar om. Du kan inte spela forward eller offensiv mittfältare och inte göra poäng, för det där är landat till slut. Man måste alltså leverera. Så det är väl hans nästa steg att ta, det är liksom att hitta in där. Och det är ju fler naturligtvis. Isak Jansson gjorde väl inget mål heller. Så att det finns att plocka ut där. Så bild här på Stefan Larsson. Kan inte låta bli att ställa frågan kring tränarkonstellationen, det vill säga Henrik Rydström, Stefan Larsson och Rasmus Elm. Vad säger du om den trojkan? Det luktar guld. Du tycker det? Ja. SM-guld 28. Ja. Det finns en koppling där. Ja. Nej, men intressant. Jag har inte lärt känna Stefan som tränare än. Så det ska bli kul att göra. Men han känns ju ändå som att han var predestinerad för den typen av uppgift i Kalmar FF. Mm. Och sen har det ju gått fort. Verkligen. Från U19 och sen upp till A-laget. Har det gått för fort? Det tror jag inte. Nej. Nej. Han har haft gott stöd då förra året av Nanne. Och sen Rasmus då. Som är också något speciellt. Med det han har uträttat som spelare och den klokskap han besitter och den fotbollskunskap framförallt han besitter. Och just också tror jag också att det finns en samstämmighet i den här grupperingen, eller rakt igenom från ungdomsled nu och via Jensa och upp till A-truppen, hur man vill bedriva sin fotboll. Nej, det ser jättebra ut. Det ryktas ju om en Nils Fröling bort från Kalmar FF. Mm. Hur stort avbräck skulle det vara för Rydströms lagbygge? Ja, om man tittar bara på en förlust så tycker jag att det skulle vara en stor förlust. Jag tror att det finns utveckling i den pojken fortfarande väldigt mycket. Bara han slipper skador som har varit ett problem för honom. Och jag kan ju tänka mig liksom vad Henrik Rydström ser framför sig i Nils Fröling, att om man nu vill spela på ett ungefärligt sätt som man gjorde Sirius, att en Stefano Vecchia roll högerfotad från vänsterkanten in. Fröling har ju dessutom ett vassare skott kanske än Vecchia hade. Mm. Men det är klart att det skulle bli ett jätteavbräck om man försvann. Sen beror det naturligtvis på pengen. Hur mycket får man? Går det att ersätta honom? Och med vad? Men det vore ju synd, för jag tror att Fröling själv skulle må bra av att spela i det här Kalmar FF ytterligare något år. Det tror jag. Hur förvånad blev du när man presenterade Peter Svärd som scout? Han tog bort titeln chefscout för att han var ensam. Men var det någonting som du tyckte var väntat? Eller var... Nej, det hade jag inte en
känsla av att, ja, dels visste jag ju inte att de skulle tillsätta tjänsten. Nej. Men sen att det blev Svärd var ju också lite förvånande. Men då tänker man ju liksom lite smalt kanske, att man tänker att tränarrollen, han fick gå, det var inte bra. Och så tänker man i de banorna liksom, men det här är ju ett helt annat uppdrag. Och jag vet ju att den gamle nästorn Kjell Nyberg pratar väl om Peter Svärd i samband med det här, när han rekryterade Nanne Bergstrand. Mm. Att de var ett gäng när de var ute på de här tränarresorna, att de, ofta de som satt längst bak i bussen och snackade fotboll. Så att det finns, jag tror det finns mycket fotboll i Peter, och just det, hans kontaktnät då. Just att han varit tränare så länge gör att man känner otroligt mycket folk ute i landet. Så att, nej, men det ska bli spännande att se också. Sen är det väl det som Jörgen sa, att det var nödvändigt att ta in den typen av roll i föreningen. Ja, där var han tydlig. Ja, där var han tydlig. Mm. Och det tror jag också. Det är ju bara att titta på historiken. Hur dåliga Kalmar FF har varit i sin rekryteringsfas. Hur många spelare som tagits in som inte har gett någonting tillbaka, varken sportsligt eller i försäljning. Så att, kan man bli bättre där så är det mycket vunnet. Ja, vi pratade om det. Man får inte bara gömma sig bakom en arenaekonomi, utan det är också en hel del dåliga rekryteringar man har gjort som inte har fått något utfall. Det är ju en av man har runnit ut väldigt mycket pengar, och 2019 är väl kanske det värsta exemplet på kapitalförstöring. Man satt med de här långa kontrakten på Rafinha, Maxwell och Shidin Vakali då. De har ju lyckats bli av med 2/3. Sen får vi se vad som händer med Maxwell då, som fortfarande kvar i Brasilien. Om det kan bli en utlåning eller om de lyckas sälja honom i ett kommande fönster. Det vore kanske det bästa, för att jag tror inte att det finns några framtidsplaner för honom i Kalmar. Vad ger du Jörgen Pettersson för betyg nu då? För han säger ju ändå här att truppen är komplett nu och att vi inte kan förvänta oss så mycket mer. Vad säger de om hans jobb? Nej, men man får väl tänka så här först. Det som Marcus var inne på med ekonomin då, att det är fortsatt hårt jobb som gäller, att det finns inte utrymme för utsvävningar överhuvudtaget. Och då måste man ju tänka lite smart och kanske jobba med kontinuitet. Och det gör man ju nu faktiskt. Det kommer ju inte bli någon större omsättning i truppen på det sättet. Så jag tror det är bara bra. För nu tänker man nog kanske mer, vad kan vi göra med befintlig trupp, med ny tränare, ett nytt sätt att spela. Super. Ja, har du något mer att fylla i här? Jag känner att vi kanske går i mål här med vi har ju ändå fyllt över en timme med fotbollsgodis från Kalmar FF. Är du sugen på att gå ut på gasten eller? Aj, eventuellt att jag slår en lov runt om. Har du följt många träningar på gasten? Genom åren? Ja. Ja, det har jag gjort. Iskalla träningar. Nej, det var fantastiskt köldhål som man helst inte, det var väl ingen avundsvärd uppgift vi hade. Det snackas ju om ett önskemål om en inomhusarena. Hur bra skulle det vara för Kalmar FF och för alla journalister? Jo, ja, men det är klart, det är bara de gånger man har varit i Växjö och känner vilken... Ja, man kan ju träna på ett helt annat sätt. Så jag vet inte, det här kanske är bra det också. Nyttigt. Ja, det blir kanske en annan typ av fysik. Istället för att springa in i kortbyxor och det är varmt och skönt, så får man slita lite här. Ja. Ja, jag vet inte, men ett tak gärna. Super. Säsongen är igång, kan vi konstatera. Ja, det ser vi där. Ja, det ser vi där. Mm. Och det är... fantastiskt kul att ha med dig på tåget på ett annat sätt här, Peter. Du pratade som att det skulle komma någon liten text, eller är det så? Eller sa jag för mycket nu? Eller vad? Nej, det gjorde du väl inte. Det läggs väl ut senare under eftermiddag kväll. Och vad kan vi förvänta oss i den texten? Ja, det är väl lite nuläge. Ja. Titta lite bakåt. Vad är det som har tagit Kalmar till det läge de är idag? Och sen en liten blick framåt också, med tanke på vad som sker där ute. Superspännande. Hörrni, fans där ute som har följt oss den här dryga timmen då vi bara gottat oss i Kalmar FF. Vi har fått höra om att Rasmus har förlängt, Filip Zakpikidis har förlängt och Douglas Bergqvist har förlängt. Vi har pratat med Henrik Rydström, vi har pratat med Oliver Berg, Jensa, Jörgen, Marcus.
Och du också. Och du har pratat. Ja, helt otroligt. Ja. Stort tack för att ni hängde med oss. Vi låter ju den här livestreamen på träningen såklart gå på. Det är ju någon form av intern match här. Redan? Ja, vi har inte kollat så mycket på träningen. Hörrni, gå in på kalmarff.se, signa upp för ett årskort. Vi behöver er. En vacker dag så släpper det. Vi håller ut och håller avstånd. Snart syns vi på GFA. Och det ska bli, som alltid, en fantastisk säsong i de rödvita kläderna.
Härifrån, gubbar! Härligt! Vi tar det. Bra! Lugn, kyl ner det. Bra, lugn, Arvidsson. Bra! Härligt! Vänd! Bra! Så ja! Härligt, boy! Bra, Arvidsson! Okej, Dogge! Vad kan det ju fjorto eller? Vad vill du som min igen? Oliver, Roger, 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 Ro
inte. Håll!
där!
Apple cold for everyone.